Grejen är bara att det är typ bara värt om jag träffar massa B-hopp så här. Så att... Nice flash! Nice flash! Yeah, white as a fucking bitch! Nice. Woo! Stars, bro. Flynn. Side's clear. What? Upper. Nice! Hello, amigo! B1, dead, be clear, 20. Main one. B1. Good job! Kom hit igen!